Oh, nu kommer hon. Nu får du styra! Oj! Nej, då, hoppa. Du kan gå på kanten där borta där de går. Vi ska vara på andra våningen igen. Kunde du stänga av? Mamma, det är så gulligt att det kommer tårar i ögonen. Jag vill vimma. Hon syns inte. Jag vill vimma! Hon har fastnat där igen. Sluta skrika. Jag vill vimma. Nu filmade du fel. Hon är ju där. Där är Adina.